God morgon Paul, idag ska det funka. Alltså, det är inte på tåget idag, men det var inställt. Ja, men det där med tåget, det är inte bara så att jag tar mig fram och tillbaks. Utan jag träffar även folk. Jag träffar helt underbara människor. Och i min övergång till nästa bok i mina memoarer, då vill jag berätta om en åklagare som jag träffade på tåget. Och hon var på väg till Örebro. Och sen så småningom somnade hon. Och när jag kom till Skövde, då var jag tvungen att väcka henne. Därför jag kunde inte bara lämna henne. Och det är just sådana personliga minnen som utgör mitt resande. Den människan. Det är helt underbart, ja. Nu ska du läsa något nytt också i Östersund. Ja, jag har börjat med statsvetenskap i Skövde. Och det där programmet lades ned sedan. Och då i det där programmet då ingick då statsvetenskap och det var hela politisk magister. Och det är då nationalekonomi. Och, alltså vad som gäller då nationalekonomi, här har vi det där med människan igen. Det är inte ämne i sig, utan just den människan som man kopplar ihop med det där ämnet. Och det var Dr. Schiller. Det var, alltså här har vi det där personliga som blir så framträdande. Nåväl att det där statsvetenskapen fortsätter nu för min del. Att jag sökt till en B-kurs uppe på Mittuniversitetet i Östersund. Paul, jätteintressant. Tack för det här.